God jul! Nå er det dags å kle julgranen med. Moster! Og hva drikker vi da? Vi drikker jul. Vi drikker julmust. Fan, så her från sommaren. Ja, altså, det er det. Gikk ut i sommaren så gjorde det. Men vi... Det går ofte ändå. Den funkar ändå. Ja, vi ska kräcka för jul så är det ju. Så att... Julmust får ju 5-5. Får det i alla fall. Så har vi. Woho! Väldigt god. Du gillar inte den här så mycket kolsyra och det. Nej, men den här var god. Så ser det ut. Faktiskt riktigt god. Och jag har julkulorna på och hornen på. Det är inga öring, det har vi ju inte. Nej, det är ju inte riktiga. Jag har några små, men jag tog... Ja, nu ska vi bara dekorera. Här har vi ljus då. Skål på er. Och då kör vi då. Så sätter vi den här. Och här har vi det vi ska dekorera då. Lite grönkulor i. Och fan uppsatt också, det satt jag upp. Då kör vi då. Och här har vi fler. Rörde du? Berätta bara att du har varit till den julen. Ja, så här är det guys att jag... Ser ni mig? Att jag börjat gilla vitt. Frostigt. Ja då. Frostigt Winter Wonderland som han där. Ben då. Men när det gäller julgranen så kör vi lite rött ändå här nu. Så det blir lite färg. Ja, fint. Silverkulor. Årets tradition. Detta är ju årets tradition. Så vi klär julgran varje år. Det brukar vara faktiskt så här vid andra advent. Någonstans brukar vi klä granen här. Lite röda kulor också. Det är min hjälp här. Ja. Varje år gör vi detta typ. Så jag hoppas ni har gjort det guys. Ja. Eller håller på. Vissa väntar ju nästan till julafton. Okay. Hallå. Här kommer jag. Och dessa gillar ju jag också. Bara för det är vitt och silv. För att de är lite såhär silv. Du gillar väl också detta hållet med nu? Ja, faktiskt. Börjar gå dit åt. Jo, jag tycker jag får fan rätt. Det är fint, tror jag. Ja, det finns en mycket gran. Jag tror han vill ha det. Alla tycker jag olika. Ja, de. Verkligen. Så får vi tänka på att inte allt hamnar på en sida heller. Undervänt. Min julstoja står där borta. Den är så där nu, ja. Ja, det är förvirrande. Här är samma burka och det. Nu kommer vi här med de små julkulorna. Röda, dock. Röda. Nej, det har inte jag. Jag i min gran då. Man måste ju in med dem lite. Långt här med sig. Och så har vi dessa figurer då. Just det. Ren och snögubbar och lite det. De har egentligen bara så de har lyst själva med lite batteri. Ja just batteri. Det. Men, LED. Precis, men det har vi inte. Vi kör som de är. LED kursensteck. Oj, lite. Den låser någonstans. Oj. Inne i, där ligger den nog. Ja. Nu tar jag bort mina örhängen här. Oj. Kör vi då. Oj, tre minuter redan på vägga. Vad fort det går. Ja. Santa Claus over here. Här är Santa Claus 2023. Då. Ja. Tror moster på tomten. Ja. Ja, jag gör inte det. Vem vet. Jag får finnas någon liten nisse någonstans. Ett år varje mån så kan du utse till tomten, vet jag. Tror du det? Ja, det var... Ja, och sen kände jag rösten då. Och snögubbe då. Så ser det ut. Beautiful. Ända i toppen på granen får ni inte glömma nämligen. Och bakåt också. Och sista. Nej, det är två figurer till. Bra. En liten re. Glasre. Mm. Då, det sa du förra året. Kör då. Då här då. Du har fastnat lite. Ja, lite. Men så tyckte jag du dammade så fastligt sen. Ja, just det. Att jag stundade i det. En liten. Bear, björn då. Vinter och frostig. Och det. Ja. Ja, då har vi satt upp allt vi ska göra i vin då. Ja. Och tack för årets tradition då. Mm. Och så blev det i år.
Fast vi klarar inte den. Är inte riktigt klar, vi fortsätter. Ja. Och god jul på er och drick jul. Julmust och ät julgodis så. Ja. Och julmat. Och bra mys. Och säg vi julgilla. Julkommentera. Och julprenumerera sig på. Det är en julklocka. Och juldela. Absolut. Och som vi säger alla nästa julvideo är Christmas december då. Och så ses vi nästa julvideo. På jul. Om Bosse ska testa latitud. Om tag då. Jul så. Det ska vi ses. God jul. Hej då.